rutiner och har många gånger under säsongen tappat i den sista perioden och snarvade då också. Hedman skickar fram den pucken, här är friläge och mål! Patrik Virta sätter pucken 1-0. Ja, det är Örebros första möjlighet och då sitter pucken. 5 mål, 4 assist den här säsongen. Han är ganska het nu, Patrik Virta. Han har mycket poäng nu på slutet och får en fin passning av Hedman. Och Virta sätter den perfekt mellan benen på Svedberg. 1-0 Örebro.